3 1 5. Matte 2b, matte 2b civux. Och 3 1 25 i matte 2a. 3 1 12 i matte 2c. För a där har vi 124. Ska det vara 124 är lika med x addera med x. 124 yttervinkel, så, och den som är motsatta, alltså den som är inte bredvid, är lika med dem. Så yttervinkelsatsen kan vi använda. Vinkelsatsen. Och då har vi 2x är lika med 124 grader. Dividerar vi med 2, dividerar med 2, har vi 62 grader x. Sen tar vi b, så har vi 3x är lika med x adderar med 50 grader. Och det är fortfarande yttervinkelsatsen, inte g. Okej. Yttervinkelsatsen. Så har vi subtraherar minus x båda. Har vi 2x är lika med 50 grader. Dividerar med 2, dividerar med 2. Så har vi x är lika med 25 grader. Så om det här är 25, det måste vara den här 75. Nej. Jo, just det. Det är den som är fel. Är lika med 25, den där. Inte 75.